Tjena, Krille här från UGHS. Välkommen ska vara ett nytt matexperiment jag skulle testa. Ni som har följt med på kanalen har ju sett att det finns ju definitivt någonting som är hemsökt den här lägenheten jag bor i. Och det som jag testade sist, det var att jag gick runt med Melmiten för att se om jag kunde få några spikar på vart det finns, vart människorna finns någonstans. Jag har försökt att köra med Spiritbox innan för att försöka få kontakt med de energierna som är här, för att försöka få reda på vem det är som är och varför. Men jag har aldrig testat att gå ner för trappan med Spiritboxen. Så jag tänkte att jag ska testa gå ner för trappan. Ska även testa lilla hallen här igen. Nu så säger jag att det är en annan som filmar idag. Det är en som heter Lars som är med och filmar idag. Han är lite småskeptisk av sig. Så att det ska bli intressant att se hur han kommer reagera om någonting händer. Och sen får han dra sin slutsats om det. Du kan ju säga hej till publiken i alla fall. Hej hej. Så att vi sätter vi igång direkt. Jag kommer göra samma som jag gjorde sist. Jag kommer köra allting så oklippt som möjligt. För då kan ingen komma och säga att någonting är fake. Kommer även köra med tempgivaren igång. Så får vi se om någonting påverkar temperaturen i trappan. Så vi sätter igång här. De energier som finns här får väldigt gärna komma och prata med mig genom detta bruset som är. Jag vill väldigt gärna väl veta vem det är som går trappan här som finns. Ska du komma och prata med mig? Nej. Det går igen. Varför vill du inte komma och prata med mig för? Jag vill veta vem du är. Jag kommer inte skada dig på något sätt. Du får väl gärna komma och prata. Det är bruset som är. Och väl påverkar detta fyren också. Kom och prata med mig. Säga vad som helst för mig. Jag vill veta vem du är och varför du är här. Personen som står där uppe och filmar, han är inte farlig heller. Jag kommer inte heller kunna skada dig på något sätt. Det är väldigt kallt.
grann här. Ta ut din hand och känn om det är kallt. Och känn att det är kallt här. Nu får jag rysningar. Är det någon som står bredvid mig nu? Alltså, jag får inte se med benen och allting. Fimpar han lite. För här är det just nu kallt drag och det känner även Lars också. Och det finns ingenting här som kan dra från någonstans. Och nu går ner där och ser vad du känner. Du sätter ut handen. Det känns som att det är varmare där nere. Ja, det är det. För det känns som att det är någon som står där. Men det som är jävligt intressant också, det är att det verkar som att de vill inte kommunicera på grund av att du är här. Asså? Känns det så. Så det är lite lustigt med tanke på att jag har fått igenom grejer med spelboxen innan här uppe och stått här. Ja. Men det är som, du är lite småskeptisk. Så det känns det lite som att de vill inte komma fram och prata för att du är här. Okej. Okay. Helvete vad det är kallt här. Jag ska hämta, sätta igång den biten. Bara för skojs skull. Vi kan fortsätta filma runt här. Jag måste kolla tempen. För att se hur temperaturen är. För du som håller på med ventilation och sånt. Ja. Finns det någonting där som kan dra, ge kalldrag? Ja, det kan ju komma ner. Det kan ramla ner kallt här. Men då borde det vara samma temperatur här uppe. Precis. Det är det vi ska kolla här nu. Vi tar några skrivet också ner igen. Här uppe är det 21,6 grader. Nu ska jag även aktivera den här REM-funktionen. Det kan ju visa dig Lars, som inte du har sett detta, hur riktigt den funkar. Ja, vi startar igång den igen. Någonting måste röra, komma närheten av den här tänden, för den bygger upp sitt eget statiska fält. Så att bryts det här fältet så är det någonting okay. Som är i närheten av den. Tack! Kan du backa därifrån? Tack! Just där jag sa att det känns som att någon står och det är kallt så fick jag utslag precis på männmiten. Det är bra, fortsätt! Kan du ta tag i den en gång till? Ta tag i den en gång till! Du är jätteduktig! Jättebra, fortsätt! Fortsätt att ta tag i den! Tempgivaren på SP7. Du är vid mig nu! Jättebra att du är vid mig! Kan du fortsätta ta tag? Åh, jävlar! Tack så jättemycket, tack! Kan du backa? Backa. Tack så mycket.
Den var jävelysigt nära kan jag säga just nu. Asså? Men som jag visade innan, att ju mer du tar tag i pinnen, desto mer utslag ger den. Ja. Kan du ta tag i pinnen en gång till? Kan du komma och ta tag i den en gång till? Och det är kallt runt min hand. Ta tag i den en gång till så är du jättesnäll. Så, tack så mycket. Där var du. Kan du backa därifrån? Tack. Och med tanke på att när jag befaller att den ska backa och den gör det, så är det jävligt mycket tecken på intelligens. Ja. Kan jag säga. Precis. Tack så jättemycket. Backa. Tack så mycket. Nu när vi har kontakt med någon där, ska jag testa att köra med spelboxen en gång till. Vem är du som är här? Ja, jag vet att du är där. Jävlar, lila eller rosa. Backa. Tack. Får du med det? Nej, jag ser inte så bra här nere. Tack så mycket. Backa. Backa. Tack. Vem är du? Tack så mycket. Backa därifrån igen. Backa. Tack så mycket. Vem är du som är här? Nu vill jag veta vem du är. Kom och prata med mig över det bruset som är 5,4 milligauss. Vad betyder det? Det är EMF-värdet. Det finns ingenting här som kan utslå. Det var stod på noll innan. Det är inte från kameran, det är inte från den. Jag vet inte vad jag sa. Jag ska testa startdomen här igen. Och så kolla en uteslutningsmetod. Tack så mycket. Lägger min telefon på golvet där. Går upp till 6,3, 6,6. Kan jag ta min också? Tar vi bort båda telefoner när de är inte i närheten. Går upp till 6,7. Jag visste jag diskmaskinen där, men... Ja, jag vet att du står där. Kan du backa därifrån? Backa. Vem är du som är här? Ja, gratis någon sa. Vem är du? Kan du säga ditt namn till mig? Kan du få mätaren att gå ner till noll en gång och backa helt och hållet ifrån mig?
Vill du ta tag i pinnen en gång till? Kraft när du kan ta tag i pinnen och få den att lysa ända upp och fullt en gång. Kan du göra det för mig? Är det mannen som brukar gå i trappan? Är det du som är här? De är inte så pratglada, men de här NMEMF-värdena blir jag inte klok i huvudet på. Precis. Hoppa från Tack så mycket, jätteduktig. Backa. Tack. Då försöker vi kommunikation på det här sättet då. Precis. Är du en man? Tack. Tempgivaren på SB7 samtidigt. Tack. Backa. Tack. Har du bott på den här platsen innan? Om du har bott på den här platsen innan, kan du ta tag i den pinnen som är där då? Som du har tagit tag i innan. Har du bott i området innan? Har du följt efter från våran andra lägenhet och hit? Har du följt efter ifrån källan där vi bodde innan? Ta tag i pinnen. Bro. Om det är du, Benny. Ta tag i pinnen i så fall.
Om det är du, Benny. Ta tag i pinnen i så fall så jag vet att det är du. Känns inte så raggig. Är det morfar? Är det du som är här? Eller har du följt efter mig från Mariebergs kyrkogård och hit? Är du någon av de energierna att ta tag i pinnen? Vill du inte svara på vem du är? Ta tag i pinnen. Det har du inte svara på mer att det är en man. Nej. Är du ett annat väsen som är här? Ta tag i pinnen. Jag vill inte fråga om det är någonting på det. Nej. Det är det sämsta man kan göra. Men du är en man alltså. Ja, det är du. Backa. Och den sjunger ner till 2,6 från 7 milligauss. Mm. Har du bott på den här platsen innan? Har du dött på den här platsen innan? I och med fäden är inte alls lika höga längre. Jag var uppe på 7 förut. Mm. Nu är jag på 3. Ja, det är bra. Fortsätt påverka apparaten, gör det. Få den att stiga ännu mer. Du ser ju. Mm. Bra, fortsätt. Nej, fortsätt att få den att stiga. Så vet jag att du verkligen är här. Tack så mycket, du är jätteduktig. Kan du få den att sjunka? Kan du få den att sjunka igen? Får du gå ner till 3 igen? Så ja, kom igen. Får du gå ner till 3? Tack. Jätteduktigt. Så ja, jätteduktigt. Nu vet jag verkligen att det är någon som är här. Jättesynd bara att du inte vill komma och prata med mig. Alltså jag har aldrig varit med om att vännen har stuckit så jävla mycket upp. När jag bett dem göra det. Och sen sjunka. Mm. Det är... Den är ett annan känsla här nu. Tack. Kan du backa? Tack. Alltså utifrån din skeptism eller fan vad ska jag säga. Hur ska du förklara det här? Jag vet inte. Ska du komma med en logisk gissning eller förklaring till? Nej, jag vet faktiskt inte. Och just också att du har frågat grejer. Mm. Och den svarar via antennen. Den får EMF-värdena att höjas när jag ber dem göra det. Och den sänks när jag ber dem göra det. Mm. Skulle du säga att det är normalt? Nej, det är det väl inte riktigt.
Men du kan inte ge en... Försöka komma med en logisk förklaring till det, vad ska jag säga. Nej, det kan jag nog inte. För detta är ju första gången som Lars är med på när jag gör såna här grejer överhuvudtaget. Jag har visat lite hur vi har gjort innan med utredningar och allting sånt. Men jag har aldrig varit med på några paranormala grejer på det här sättet. Jag kommer inte hålla på så länge till. Kan du ta tag i pinnen en sista gång? Tack. Kan du backa därifrån nu? Tack. Stänger jag av den här. Jesus. Alltså om vi ska summera den här lilla experimentet. Nu blir detta mer en fortsättning på det första experimentet jag gjorde. Jag fick igenom någonting via SP7, men jag vet inte exakt vad den, jag får analysera det där. Men det som var jävligt intressant, det var att jag känner att det är någon som står i hörnet av trappan och känner att det är kallt. Lars känner också att det är kallt. Och sen att ni får utslag på mellmiten på samma ställe. Det är riktigt jävla häftigt, kan jag ju säga. Så att det är ett experiment till som jag ska testa att göra här uppe. Det kommer på en separat film sen. Så att men det här var riktigt jävla häftigt och intressant. Eller vad skulle du försöka beskriva det, Lars? Ja, det var intressant. Och jag sa också, du har aldrig varit med på såna här grejer innan. Nej. Så att, ja. Det är svårt att försöka smälta och förklara vad du har upplevt. Nej, svårt är det inte, men... Man vet ju inte hur instrumenten fungerar, men ja. Det var intressant. För jag visade ju Lars lite innan hur vår SP7 fungerar och mellmiten fungerar. Så att han kan ju bara spekulera utifrån det där. Men nu sa att han börjar bli lite trött i armen där, så att vi får väl avsluta det här. Men som sagt, det kommer ett experiment till som man ska testa. Lyckas jag med det så kommer jag lägga upp det på kanalen också. Men med det här så säger jag tack och hej för mig, så ses vi snart igen, vet du. Tjena!